Ja, Jesper, var är vi någonstans? Var är vi någonstans? Nu är vi alltså i Roy Studio på Sibylgatan i Stockholm. Och detta är då gammelgenet som vi har byggt. Alltså vi börjar ju ofta med det som vi kallar för skissbygge. Och då är alla väggelement väldigt mobila. Och det är med hjälp av dem som vi tar ut rummet. Man får vara väldigt försiktig där med folk som jobbar med bygget. Om man har kommit väldigt långt och så, nej, vi måste ändra. Och då kan det kännas tungt för dem som har byggt upp och ändra när det nästan är klart. Utan att de ska bli förbannade. Ja, det är första gången att jag är på ett sånt filmsätt som det här. Och det är kämpeintressant att se hur mycket jobb och hur mycket, hur många detaljer man lägger vikt på för att få det helt optimalt. Så som sett så är det ju kämpartigt att vara till stede. Det var en tålmodighetsprøve også. Klart det, det tar tid. Man er frem og tilbake og man ser ting som skal justeres og så må man stoppe opp hele prosessen og starte på nytt igjen. Sånn er det å lage film, sikkert. Det her er, this is the tricky part. Det her er nå speglene av huset som vi ser gjennom kameran. Forstår? Og det skal være en avspegling av vindruter. Som han, som ingen kommer se, förutom att det kommer ge bara en fin känsla. Jag får nu säga att det är ett lite större bygge den gången än vad det var sist. Så det är intressant på så sätt. Lite mindre fond dock, som har gjort att det har gått lite fortare kanske. Men mer jobb på själva bygget. Helt och hållet ett inomhuset den här gången. Schysst, lite bra. Det intressanta i sceneriet, mycket av det är just detta att det sitter folk här inne och pratar om de som är där ute. Det är väldigt fint alltså. En gång till. Nej. Vad är det som föregår utanför här? Ja, jag har hört att de ska isolera oss. Och det är inte riktigt så lätt att man kan bara ta vara på deras autenticitet för att de är gamla. Det gäller ju alla människor egentligen att så fort man ska säga några skrivna repliker eller repliker som man har fått tilldelade, då blir det väldigt stelt. Och det var mycket av arbetet igår, det var att få bort det här stela. Men å andra sidan så var det en här, Mary, nej, Else som kom här. Hon var autentisk och sann varje gång. Hon var fantastisk. Ja, du är så pigg. Du får låtsas vara gammal nu. Ja, men jag är nils. En 95-årig dam som är så pigg och så skarp i huvudet. Man blir liksom förälskad i den personen. Så det är henne väljer man på grund av kärlek, kan man säga. Man blir helt enkelt kär i henne. Steinar. Han är ju lite mer intellektuell än de övriga skulle jag tro. Det är nästan som det känns som han är, har en annan, mer akademisk bakgrund. Men han som hamnar i soffan till slut, han är väldigt bra för att han är så direkt. Han säger rakt ut. Så man tror på honom helt enkelt. Och sen har vi Rolf då som var, när jag fick bandet från Oslo då, så tyckte jag att han var väldigt intressant. Men tyvärr så hade han kanske lite svårt för att komma ihåg repliken. Så han fick den kortaste repliken. Och så kommer Rolf. Ja. Jag har hört att de ska bygga om... Det står till. Jag har hört att de ska bygga om hela Norge. Jag har hört att de ska bygga om hela Norge. Just det. Det är en liten pigg figur det också alltså. Starka erfarenheter i livet har satt sin färg på hans karaktär. Poetisk person, verkligen. Det är klart att det är speciellt vill jag tro att jobba med amatörskådespelare som också är så pass upp i åren som de här. Men de är ju kämpemotiverat och kämpeflink. Så det här tror jag ska bli väldigt bra. Absolut, absolut. Nu var det ju dessutom att de var gamla. Och de var ju väldigt gamla. Men det blev ju, jag tyckte de var väldigt duktiga igår, väldigt tappra faktiskt. Eller kunderna tyckte det också. De uppfattade den så faktiskt som ganska politisk. De pratar om någonting som är hela Norges angelägenhet.
Och det är väldigt fint att det är just så gamla människor som får diskutera ämnet. Ja, första. Och börja. Nej, stopp. Ni ska titta från början där på dem som jobbar. Även du, John och Mary. Och en tagning till, ena paus. Andra, tredje, sjunde, åtta, tolv. Ja, jättebra, det blir bättre och bättre hela tiden. Ta den snabbt. Luft. Vi tränger luft. Och så känner jag att luften går ut av våra aktörer. Men de är bolde. De är inbitna och de vill lyckas. 65. Och börja. Är det som pågår utan här då? Jag har hört att vi ska bygga om hela Norge. Tidigare? Ja. Ja, det var på tiden. Tack. Vi har många att välja på nu. Det har varit väldigt spännande. Väldigt spännande i morges. Och jag syns ju det verkligen har potentialet har kommit fram. Nej, inte det allesammen. Alltså, dette var vi färdig med opptaket, men då ska vi ha ett gruppbyte av alla sammen som har varit här på foran och bak kamera. Ett bilde från denne stora upplevelsen som jag har haft allsammen. Ja, det har varit alla tider. Ett upplevelse att vara med på. Jag kommer aldrig att glömma den tur. Vi är strålande förnöjda. Varför så är det? Jag tror vi är där allesammen. Det här tror jag blir väldigt bra. Vi måste se imorgon, tomorrow. Men jag tror jag stod på detta. Jag är trygg. Vi river inte mycket förrän vi är säkra. Thank you.